Det var inte han alltså. Nej, nej, nej. Du är slot. Ja, han är inte ett slot. Han hade ju typ rysslot. Rysslot? Ja. Vad fan är det för? Jag har inget ljud på, för då hör jag inte ifall du säger något viktigt. Oh, nej! Ja. Kolla där. Ja. Gör ni? Här, det går inte att lämna er ensam en enda stund. Vapen! Oh, det var inget bra vapen heller. Follow up! Aj! Åh, vad jag blir baitad. Hallå! Ja, men han sköt sin på. Ja, jag såg där från mitt sikte hur fan han fick den rakt i kotan. Ja, jag rörde honom fick han nästan. Han är träffad en gång. Den dö. Easy peasy. Jajamän. Han är jätteskadad. Är han runt hörnet här eller? Ja. Oh, jag måste... ja. Kunde man höja svårighetsgraden eller vad var det? Säg ingenting, jag fick inga kills. Nej. Var med på spraya nu då. Hur kan han överleva när bilen sprängs? Du kan ju lika bra försöka spränga ut och ta han då. Vart är han då? Han är utanför. Han är så jävla läst. Ja, det är en till här. Jag tänker inte säga vad han är. Ja, du vet. Det är det. Va? Ja, nu är det en bakom där med. Vad fan hände? Fall alltså. Ja, jag hjälper dig lite nu. Ja, jag vet. Fort gå. Så, tack. Jag har sån där för fan också. Ja, men... Ska ju fan att skjuta på alla jag skjuter. Verkar vara en sån far. Juckelikuk, det här var ju fet råd. Gör ni? Ja, du får ju lite uppdrag. Nej, själv på min Robert. Nej, det är... Tog du båda? Ja. Så jävla bra. Nej! Va? Vad hände? Ja, han dog ju. Du dödade han, det var bra. Ja, det är en till alltså. Nu kan jag lämna. Det är ju spress och sånt. Så. Ja. Där är en bil. Kan vi ta han eller? Ja, gör det. Ah, det är överallt. Fan.
springer ju två här. Ett av hoppelbåten. Åh oh, nej gud, gud. Ska du hoppa ur huset? Vad fan Kalle? Shit, det står ju folk av snabbt. Jag sa inte det. Jaha. Nej. Vart var han? Du har pid i arm, Lasse. Lägg så med. Vet vad det såg ut när du och jag späckade dig? Så såg du som du stod och drack. Med skadad. Så yeah. Ja! Fan vad gött. Fy fan vad bra, Lasse. Så ska det se ut. De kan inte vara före mig. Han jävlar. Ja, där kan vara jag. Jaha. Vad fan gör du här? Han är kvar. Ja. Får skylla dig själv. Det är vi rår. Nej. Gött. Ja, fan vad gött. Bra arbetat. Ja, nej, skjut inte. Hand till vänster. Där. Kolla på hand till vänster. Där är han. Har du granaten så kastar du den, för det är bara de kvar. Kan du... Han dog ju utanför zon. Svårt spel. Kan inte säga att jag gjorde ganska bra där. Jag tycker jag såg ju här nere. Ja, jag såg han. Han kom, han kom, han kom. Ja. Yes! Den du! Han var där bakom, han var där bakom. Vad sa du? Ja, han var där bakom och jag... Ja, jag grillar ju han. Oh, vad snyggt Andreas. Vilket jävla hål. Hur fan träffar jag den? Att du är så jävla bra. Det var därför du träffade. Jävlar. Oj, oj, oj. Bästa. Åh, oh, fy fan. Du var lite nervös där, Pajka, kan jag säga. Eller, ja. Ja, det är 250 typ. Ja. Men han är fortfarande nog. Grat. Ja, vänta. Stå still, stå still. Jag kommer dö, du kommer dö, du kommer dö, ingen idé. Den dö. Åh. Oh. Jävla bra! Åh, herre! Jävla bra alltså, fy fan!